Upplyft era hjärtan till Gud och hör domsöndagens heliga evangelium. Så står skrivet i evangelisten Johannes evangelium, det 5:e kapitlet, verserna 22-30. Jesus sa: Fadern dömer ingen, utan har helt överlåtit domen åt sonen, för att alla ska ära sonen liksom de ärar fadern. Den som inte ärar sonen ärar inte heller fadern som har sänt honom. Sannerligen jag säger er, den som hör mitt ord och tror på honom som har sänt mig, han har evigt liv. Han faller inte under domen, utan har övergått från döden till livet. Sannerligen jag säger er, den stund kommer, ja, den är redan här, då de döda ska höra Guds sons röst, och de som hör den ska få liv. Till liksom fadern äger liv, så har han också låtit sonen äga liv. Och han har gett honom makt att hålla dom, eftersom han är människosonen. Var inte förvånad över detta. Den stund kommer då alla som ligger i sina gravar ska höra hans röst och gå ut ur dem. De som har gjort det goda ska uppstå till livet, och de som har gjort det onda ska uppstå till domen. Av mig själv kan jag inte göra något. Som jag hör, så dömer jag, och min dom är rättvis. Ty jag följer inte min egen vilja, utan hans vilja som har sänt mig. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Det är domsöndag idag, hörni. Visst är det härligt. Lite kärva tongångar i psalmerna. Och ska man behöva sjunga på norska verkligen? Men det gick ganska bra, tycker jag. Domsöndagen har ju sin alldeles särskilda prägel. Ni som är lite äldre, har jag förstått, har inte alltid så där positiva minnen av domsöndag, som har någon slags tunghet och mörker över sig. Jag tror att vi som är något yngre kanske egentligen aldrig har upplevt det på någon domsöndag, utan det är mer så här via hörsägen som man hör hur hemsk domsöndagen skulle vara. Men jag tycker vi har fått ett ganska bra smakprov när det gäller psalmerna i alla fall. Vi talar ibland om himlen. Men det verkar som att för det mesta så har vi avskaffat helvetet. Det kanske inte är så modernt att prata om helvetet. Men jag undrar ju om helvetet verkligen tar hänsyn till om det är modernt eller inte. Om det tar hänsyn till om det skulle vara inne just nu. Och om det är så att helvetet är ute just nu, när i så fall skulle det varit inne, kan man fundera på. Jag vet inte om det någonsin har varit särskilt poppis att tala om helvetet. Ja, kanske från någon som skulle tycka det var roligt att trycka ner folk, men knappast så där i några breda folklager inte. Så att inne har nog aldrig helvetet riktigt varit, tror jag. Men hur är det då? Finns helvetet? Ja, vad står det i Bibeln om det? Det tycker jag är en viktig fråga. Det står på ganska många ställen om att det kommer vara någon slags domstolsförfarande på den sista dagen. Och Jesus har några liknelser när han talar om att man ska skilja agnarna från vetet, man ska skilja fåren från getterna, och vi läste nyss om att de som har gjort det goda ska uppstå till livet, och de som har gjort det onda ska uppstå till straff eller till död. Det är svåråtkomligt att prata om himmel och helvete på ett bra sätt, tycker jag. Men om vi bara ser oss
den krassa verkligheten vi har omkring oss. Det mänskliga livet slutar med döden. Så enkelt är det, eller hur? När vi har levt kort eller länge så dör vi. Ingen enda av oss kommer undan. Men vad döden i detalj innebär, det är inte en enda av oss som vet. För det finns ingen som har varit dit och vänt, kommit tillbaka och berättat. Ja, Jesus har en liknelse om tiggaren Lazarus och den rike mannen. Den rike mannen vill skicka Lazarus tillbaka till livet och varna hans bröder. Men det gick inte. Det ingår inte i förutsättningarna. Det går naturligtvis att beskriva det här på olika sätt, men död generellt sett är slutet på livet. När döden inträder så är livet slut. Punkt, liksom. Finito. Slut. Ja. Är ni med så långt? Ja. Att döden är slutet, det beror på Adam och Eva. Åtminstone kan vi skylla på dem. Det är ganska praktiskt. Deras ovilja att följa Guds vilja. Och därmed också vår ovilja till detsamma. De gjorde som de själva ville. De följde sin egen lust och sina egna nycker och struntade i Guds vilja. Och därför gjorde Gud livet ändligt. Och därmed hopplöst, skulle man väl kunna säga. Gud hade nog tänkt att livet skulle vara evigt från början. Det var det han skapade Adam och Eva till. Men på grund av deras synd så valde Gud att sätta punkt för det. Inte på en gång, de levde ju bra tag till. Noa levde i 930 år, står det. Så det är väl nästan evigt, men ändå inte riktigt. För han är död nu, vad jag vet i alla fall. Nu tar ju vi det här ganska för självklart att det ska vara så här. Men från början var det nog tänkt att vi skulle leva för evigt. Och för Gud måste det här vara ytterst frustrerande, tänker jag. Här har han skapat allt så vackert och fint. Och sen så är han liksom nödd och tvungen till att sätta någon slags punkt för det ändå. Han som hade tänkt att vi människor skulle leva i godhet och kärlek i evighet. Och så väljer vi av fri vilja att strunta i hans vilja. Och det är därför som Gud efter, kan tänka mig, stor vånda och mycket grubblande faktiskt erbjuder en räddningsplanka, om vi får säga så. Inte för att vi förtjänar det, för vi har vänt Gud ryggen. Men för att han är barmhärtig och god. Han längtar efter oss. Han älskar oss så otroligt mycket. Jesu kors brukar det där kallas oftare. Men det är inget annat än en just räddningsplanka. En väg som ingen kunde ha anat i förväg. Men som Jesus öppnar då han först dör på korset för vår synd. Och därmed så är synden sonad. Och sen uppstår han till nytt liv. Och på så vis öppnar han vägen tillbaka från döden till livet igen. Att någon enskild människa skulle leva så gott och felfritt så att han eller hon skulle kunna ta sig förbi döden, det är helt orealistiskt. Men tack vare Jesu seger över döden så finns det en väg från död till liv. Det är faktiskt den enda hittills kända möjligheten att undkomma döden. Ingen kommer till fadern utom genom mig, säger Jesus i Johannes 14. Det är alltså en mycket smal väg. Jesus själv. Det är bara om vi överlämnar oss i hans händer som vi har en chans. Ja, har du någon annan bra idé
om hur vi ska komma undan döden, så tror jag att det är välkommet. Men hittills i mänsklighetens historia så är det ingen som har lyckats hitta den vägen, fastän många har försökt med allt möjligt. Men det är bara Jesus som leder från döden till livet. Men så är det här med domen också. Det står att alla ska väckas ur sina gravar den där yttersta dagen när det nu infaller. De ska uppstå ur sina gravar till domen och dömas efter sina gärningar. Ja, och där står vi då alla chanslösa inför domen, eftersom vi alla utan undantag har syndat. Det skriver Paulus i Romarbrevets 3:e kapitel. Alla har syndat och gått miste om härligheten från Gud. Så är det. Men det är för väl att Paulus inte slutar skriva där. För i nästa sats kommer det: och utan att ha förtjänat det blir de rättfärdiga av hans nåd. Precis hur det domsförfarandet kommer gå till, det vet vi ju inte. Men helt klart är att den enda möjligheten att få en friande dom är att låta Jesu nåd göra en rättfärdig. Om du själv vill bära din egen synd till domen, ja, då har du ingen chans. Men om du låter Jesus bära den, ja, då ger han rättfärdighet som gåva. Då får du ikläda dig nådens rena dräkt, den som vi får i dopet och som vi blir påmind om i konfirmationen, och som vi också får liksom tvätta ren allt eftersom den smutsas i syndabekännelsen och förlåtelsen, i nattvardens bröd och vin. Om och om igen får vi liksom förnya vår relation till Jesus. Därför är det också trösterikt att veta att det är Jesus som har fått uppdraget att döma. För han dömer rättvist. Han känner oss innerst inne och dömer inte som vi människor utifrån det vi kan se och förstå, utan utifrån gudomlig kunskap och helt rättvist. Att människan alltså först vänder Gud ryggen leder till döden. Och därefter sträcker Gud ut sin räddningsplanka för alla som överhuvudtaget vill. Om vi tackar nej till den räddningen, ja, då är det kört, vad vi kan förstå. Då har vi valt dubbelt upp, att inte ingå i gemenskapen med Gud i himlen. Syndens lön är döden, skriver Paulus i Romarbrevet 6. Men Guds gåva är evigt liv i Kristus Jesus. På grund av det här så är det så avgörande att människor får lära känna Jesus Kristus. Vad som händer med dem som aldrig fick höra om honom, det kan inte vi veta. Och det tror jag inte vi är kallade att spekulera i heller. Det ligger inte i vår makt att veta det, att känna till det. Jesus ska ju döma rättvist, så han borde ta hänsyn till det, tycker man. Men vi vet faktiskt inte. Det står ingenting tydligt om det i Guds ord. Däremot kan vi veta bergsäkert att den som tar emot Jesu erbjudande, den människan går fri i domen. Och Johannes skriver i sitt 3:e kapitel att så älskade Gud världen att han gav den sin enda son, för att de som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv. Den versen tror jag att de flesta av er kan utan till. Ska vi läsa den tillsammans så kommer vi ihåg den. Så älskade Gud världen att han gav den sin enda son, för att de som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv. Gud vill inget hellre än att vi ska räddas till det eviga livet. Men han kan inte tvinga oss dit.
Bara om vi vill höra till Jesus så finns möjligheten. Ofta hör man idag, också i kristna sammanhang dessvärre, att det ordnar sig nog ändå. Vi behöver då inte oroa oss. Det fixar sig nog. Alla får säkert komma med till himlen, till den stora festen där hemma. Och visst kan man få hoppas på det. Visst finns det stunder när man tycker att det vore praktiskt. Men det finns ingenting i Bibeln som pekar i den riktningen. Inte särskilt tydligt i alla fall. Bibeln är istället väldigt tydlig med att det finns en dubbel utgång. Ett evigt liv eller en evig död. Det finns inget belägg i Bibeln för att alla kommer med till himlen. Snarare finns det ganska tydligt sagt att alla inte kommer med dit. Och därför är domsöndagen en dag av stort allvar och stor glädje. Det kommer att bli en dom. Men den som hör till Jesus går fri. Fusk, tycker någon. Så får det väl inte vara. Vad är det för sätt? Är Gud så ogin? Skulle det bara vara de som tillhör Jesus som klarar sig? Det blir ju otroligt trångsynt. Ja, men den möjligheten finns faktiskt för alla också. Ingen enda av oss här inne kommer undan i alla fall. Vi vet att Jesus finns. Att han sträcker ut sin räddningsplanka till oss. Och vill vi inte gå på den så ska vi väl inte lasta Gud för det. Han vill inget hellre än att vi ska lägga våra liv i hans händer. Så att han kan ge oss det eviga livet. Det är Guds längtan. Och det är därför som vi här i Sörbykyrkan och på många andra ställen i den kristna gemenskapen arbetar med att människor ska få lära känna honom. Med barnkörer, med judo, med öppen förskola och söndagsskola, torsdagsträffen och inför söndagen och kvällsmat och allt vad det heter för någonting. Det är därför vi bedriver mission. För att människor ska få lära känna Jesus. För att människor ska få möjlighet att få höra om honom innan det är för sent. Och du har väl inte glömt att det gäller dig också. Himlen är en underbar plats. Och Gud vill att vi ska vara med där. Du missar väl inte festen? Gud, tack för att du har räckt ut korsets räddningsplanka för oss. Hjälp oss att gripa tag om den. Hjälp oss att gå den. Ge oss kraft och mod så att vi vågar lämna oss själva i dina händer. Och får vara med om den stora festen en gång. Amen.